شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም ይኸመይ ጸኒሕኩም هيسن جس في شاملين جس فريد بارمير أنا حكم صلاح الدين مسحونا سيم كنت كل جزء نمسكم نزبلت أمعالت زبلت أقل بالبرنامج حزنا هنا نسينا زلنا دي برود سالادي ما برود سم مدي داغل جودت لو من الكافولك قال أمانو تراي أي تفرحوا زبليو وداغنس أودي ترو اندست فرقت انت مصحف قدوس ماريكوس معرف حموشتة سالسان شدشتن كم زبل يسوس كأ أززربازي كزاربو مسمعه اتي مراحي بيت صلوت اي تفرح امن دابلو I Markus evangeliet kapitel 5 vers 36 står det: Men Jesus fäste sig inte vid deras ord utan sade till föreståndaren: Var inte rädd, bara tro. ريهم إذا سبعيزي نقالوا فوصلوا نقيتنا يسكوسوس حق زميلي متيو. Den här mannen hade kommit till Herren Jesus för att hans dotter hade dött. بقى أمينوس لازم تسوي تامس أخي جميل. Och hon var sjuk men han trodde på Herren så Jesus började komma honom. معناته ويتا أفتزا أمنا له تراح يدنقصاص. För Herren vandrar endast där vi tror på honom. عمن قدقن كاب أمنا زودلو كال اسم متيو. Men på vägen så kom det en annan person som skulle få ner honom från tron. بقى أنا قويتا أيتدكم وقالكم ويتا إلهم. Och sa till honom: Gör inte Herren trött, din dotter har dött. قويتا بزي أمنة مسؤول خير كم زي كأس لازفلت. Eftersom Herren visste att han inte kunde gå med honom om han inte hade tro. كم زي بالتقال يسوس كأ زربازي كزاربو مسمعه نتمرح بيت صلوت أي تفرح أمن دابلو. Och då står det i versen: Men Jesus fäste sig inte vid deras ord utan sade till föreståndaren: Var inte rädd, bara tro. እግዚአብሔር አምላክ በንብዓትና በህይወትና ይሰርሕን Gud jobbar inte av våra tårar. ማለት በነገራት ተጨኝቅና ስለዝነባዕና ይኮነን አምላክ ይሰርሕ Gud arbetar inte när vi är stressade och gråter i tårar bara. ንአምላክ ኣብ ህይወትና ዘስርሖን ዘስምሮን እምነት እዩ Det som får Gud arbeta i våra liv och jobba, det är vår tro. ስለዚ ፍርሒ ኣብ ዘለዎ እምነት የለን እምነት ኣብ ዘለዎ ፍርሒ የለን Så där fruktan finns så finns inte tro, och där tron finns så finns inte fruktan. ስለምንም ነገር ኣብ ህይወትኩም እመኑ ጥራይ ደኣ እምበር ስለምንም ነገር ኣብ ህይወትኩም ኣይትፍርሑን ኣይትስጉኡን Så i allt ni gör i era liv, frukta inte, bara tro. ብዝፈራሕኩም መጠን ሰይጣን ክጻወት በህይወትኩም Med det mått ni fruktar så kommer Satan leka med era liv. ብዝኣመንኩም መጠን ኣምላክ ይሰርሕ በህይወትኩም Och med det mått ni tror så kommer Gud arbeta i era liv. ምእማንና ንኣምላክ ይደስምሮ Vår tro gör att Gud arbetar. ምፍራሕና ከዓ ንሰይጣን ይደስምሮ Och rädslan gör att Satan arbetar i våra liv. ፍርሕስ ንሰይጣን ተዛዓበየ ሓይሊ በህይወትና ዝጥቀመሉ እዩ Rädsla är en av de största verk som fienden använder i våra liv. እምነት ከዓ ንእግዚአብሔር ደስምሮ Och tron gör att Gud arbetar mest i våra liv. መጽሐፍ ቅዱስ ዕብራውያን 11:6 I Hebreerbrevet kapitel 11 vers 6. ብዘይ እምነት ግና ንኣምላኽ ከስምርዎ ኣይከኣልን እዩ እቲ ናብ ኣምላኽ ክመጽእ ዝደሊ ንሱ ከም ዘሎነቶም ዝደልይዎ ዓስበ ከም ዝህቦምን ከኣምን ይግባእ እዩ Det står: Utan tro är det omöjligt att behaga Gud. För den som kommer till Gud måste tro att han finns och att han lönar dem som söker honom. ሪኹም ብዘይ እምነት ስነ ኣምላኽስ ኣብ ዝደለናዮ ነገር ከነስምሮ ይንኽእልን ኢና Så här ser vi, utan tro är det omöjligt att behaga Gud. ስለዚ ሓዳርኩም ጽቡቕ ኣይከይድን ኣሎ Så om er äktenskap inte går väl, መታን ኣምላኽ ክሰርሕ ኣብቲ ቤት እመኑ እምበር ከይትፍርሑ så om ni vill att Gud ska arbeta i det äktenskapet, tro endast, frukta inte. ደቅኹም ብሕማቕ መንገዲ ኸዱ ኣለዉ Om era barn vandrar på fel väg, ሕጂ እውን መታን ንኣምላኽ ከተስምርዎ ከተስርሕዎ ኣብ ልዕሊ ደቅኹም እመኑ እምበር ስሊኦም ኣይትፍርሑ så nu för att ni ska kunna göra att Guds verk ska ske över deras liv, tro endast, frukta inte. ዘይጽቡቕ ናይ ጥዕና ነገር ይስምዐኩም ኣሎ Känner ni av symptomer av sjukdom som ni inte vill ha, ሕጂ እውን ግዲ ይብልኩም ከይትፈርሑ እመኑ ጥራሕ så var inte oroliga och frukta inte, tro endast nu också. ጥዕናኹም ኩሉ ሙሉእ ምዃኑ እመኑ Lita på att er hälsa är fullkomlig. ደቅኹም ብኽብሪ ከም ዝመላለሱ እመኑ Lita på att era barn kommer vandra i härligheten. ሓዳርኩም ብኽብሪ ከም ዝቕጽል እመኑ Lita på att er äktenskap kommer fortsätta i härligheten. ብቁጠባ ብዙሕ ትሽገሩ ኣለኹም Ni som går igenom strid ekonomiskt, ናብ ዘይድላ ሓደጋ ከይተኣትዉ ከይትፈርሑ var inte rädda för att ni ska gå på något område. ኖ ብጸጋ ኣምላኽ ንብዙሓት ከም ትተርፉ እመኑ Lita på genom Guds nåd du kommer räcka för många. እምነት ክሳዕ ዘሎ እግዚኣብሔር ኣብ ህይወትኩም ብሓይሊ ክትርእይዎ እዮም Så länge det finns tro i era liv så kommer ni få se Guds hand verka över era liv. ንኣምላኽ ኣብ ዝኣመንኩሞ ጉዳይ ክትርእይዎ ኢኹም I allt det ni litar Herren i era liv så kommer ni få se honom där. ንሰይጣን ድማ ኣብ ዝፈራሕኩሞ ጉዳይ ክትርእይዎ ኢኹም Och ni kommer få se Satan i allt det där ni fruktar. ስለዚ ዘይፈራሕኩምሎም ጉዳይ ኣምላኽ ይዝረኣየሉ
Så i alla platser som ni inte fruktar så kommer ni få se Guds händer. زي أمنكم لون قداي دم أسرار رح نايت الماتي زقدو. Men där ni inte har tro i så kommer ni få se mörkrets makter härska där. سلزي أجوهم أي تفرحوا. Så var inte oroliga, frukta inte. እግዚአብሔር مساخم من أباخم مني. Och det Herren Gud är med er och han är med. كل نجارات كان عقمي. Och i allt det nya det kommer gå väl för er. نفرح ما أتوخيت خفت. Öppna inte dörren för fruktan. أملا سماي باركم. Himmels Gud må han välsigna er. نسوم بلوزاتن كبراتن يخون. Ni är värdefulla och segrare. Shalom. Guds frid.